Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag är del 2 utav min testar Lidls hudvård. För ganska precis 7 veckor sedan, det är inte riktigt så länge sedan på kanalen för att jag spelade in den ett tag innan den kom upp, så började jag att använda bara Lidls hudvård. Och jag har använt mer eller mindre bara Lidls hudvård i 7 veckor. Planen var från början 4 veckor, men det blev längre och sen så sköt jag upp det lite så. Så jag har fortsatt. Det enda gången jag har använt någonting annat är när jag har maskat lite. Jag har också använt lite så här mer, till exempel det här kamomillsmöret, för att ta bort lite extra mycket smink när jag har gjort någonting extra kreativt. Jag har också gjort en och annan, men väldigt få såna här små hudvårdstutorials på min Instagram. Så, just to make that clear, eller vad man ska, bara för att göra det klart, så har jag alltså använt väldigt lite annat. Och jag gjorde den här videon först för att jag skulle slippa presentera alla produkter i den här videon, men givetvis kommer jag att presentera dem lite igen under recensionen. Jag har precis kommit hem från jobbet och varit ute med hunden och allting och precis tagit av med mitt smink. Och jag har såklart spelat in lite av det här så jag kan klippa in lite snuttar. Men innan vi kör igång och pratar om produkterna specifikt, så vill jag bara säga det att Sien är ett märke ifrån Lidl, alltså det är Lidls egna hudvårdsmärke. De har också smink, jag har gjort en video på det. De har också hårvård och mycket annat. Och ja, jag tänkte helt enkelt att vi skulle recensera det. För det första vill jag prata om, hur mår då min hud efter att ha använt Siens hudvård i 7 veckor? Den mår bra. Att säga att den mår jättebra skulle vara en överdrift. Eller det skulle vara en, ja, är det överdrift? Det känns inte som rätt ord. Det är överdrivet helt enkelt, att säga att den mår jättebra. Jag ska zooma in lite grann. Jag har också sänkt ljuset ganska mycket så att ni faktiskt ska kunna se min hud. För er som inte känner min hudtyp och inte följer mig vanligtvis, så har jag en torr men ganska normal hudtyp sommarhalvåret. Det blir desto värre nu när vi går in i hösten. Jag har ganska mycket rodnad. Det här är ungefär så röd som jag brukar vara en vanlig dag där det inte har blossat upp något mycket. Jag har ett kluster utav breakout som jag alltid har här. Det är hormonellt, det är när jag har mens och sådär. Och det brukar vara där. Jag brukar inte döma min hudvård super mycket efter det, eftersom jag ja, men jag alltid har det även när jag har dyrare och finare produkter på ansiktet. Utöver det också så har jag en ganska känslig hudtyp. Jag kan inte använda riktigt vad som helst, men jag vet oftast vilka ingredienser det är som jag är känslig mot. Och det jag kan säga om alla dessa produkter är att jag inte fått någon typ av allergisk reaktion. Min hud har inte känts mer röd än vanligt. Och överlag så har min hud mått väldigt, väldigt bra. Nu har jag precis smörjt mig, men som ni ser har jag mycket lyster i huden. Den har sett väldigt, vad ska man säga, den har sett väldigt bra ut och det har suttit väldigt bra under smink. Överlag så har det varit väldigt, väldigt bra. Sienprodukterna kostar mellan 25 och 50 kronor. Jag tror ingenting var över 50 kronor. Och överlag så har jag gillat dessa produkterna super, super mycket. Så jag kan gott rekommendera det om det är så att du inte pallar titta på hela den här videon, men det rekommenderar jag er. Det finns ganska mycket olika hudvårdsprodukter hos Sien. Jag köpte ju en rutin som jag trodde skulle funka för mig. Jag önskar så här i efterhand, vilket jag pratade i förra videon, att jag hade köpt en ordentlig makeup remover. I början tänkte jag, men det går bra ändå. Och sedan så gick det tid och då var jag såhär, nej men jag lägger inte till det när nästan, alltså jag hade ju tänkt att köra en månad och när det hade gått 3 veckor så ville jag köpa en, men kände inte att det var liksom dags att lägga in det då. Så jag har använt andra, vad ska man säga, första stegs rengöringar. Jag har inte gjort det idag, jag har inte gjort det alla dagar, det beror lite på. Idag hade jag väldigt mycket smink på mig och väldigt såhär, vad ska man säga, long wear produkter. Så jag fick tvätta 2 gånger egentligen, eller 3 egentligen. Jag började med att gå in med då Hydro Expert Micellar vattnet. Och det här är ju då den produkten som jag har använt som toner. Och en av de produkterna som jag faktiskt tycker bäst om. Det här har jag använt nu först bara på en liten bomullsrondell och tagit bort det värsta av mitt ögonsmink. För jag hade lite glitter och lite glitterglue och sådär på ögat, som jag kände att jag behövde ta bort innan jag började gnugga i ansiktet. Efter att jag gjorde det, jag ska prata mer om produkterna givetvis snart, i de stegen som jag egentligen använder då. Sedan gick jag in med Gentle Cleansing Milken i 2 omgångar. En gång för att ta bort majoriteten av sminket och en gång för att rengöra ansiktet. Och det är då det här steget som jag har
fuskat med, kan man säga, under den här rutinen. Jag har alltså tagit bort sminket alltså nästan alltid med en annan produkt och sedan gått in med då. Och vad tycker jag då om Gentle Cleansing Milken? Och det står för All Skin Types. Det är en lite parfymerad cleansing milk. Den har gjort mitt ansikte väldigt, väldigt bra. Jag tycker jag har eksem ibland. Jag har alltid lite eksem runt min mun, där mitt värsta område i ansiktet är, också på ögonlocken. Vissa dagar, absolut inte alla, så har det typ svidigt lite. Men det är verkligen på bara eksemområdena, ingen annanstans. Så jag tycker att det här är en väldigt, väldigt bra produkt. Överlag så tycker jag att den rengör huden bra, den känns bra, huden känns inte stram eller torr efteråt, även om jag sköljer bort den med vatten och inte med en handduk som jag gjorde idag. Verkligen en bra produkt. Den är inte superdryg. Jag har använt den i 7 veckor nu. Jag vet inte riktigt hur länge jag brukar använda en cleanser, eftersom jag ofta använder flera stycken, alltså hela tiden om man säger. Men när jag håller upp den här mot lampan, jag tror inte ni kommer se, men jag ser, så är jag ungefär här nere. Så på 7 veckor, jag antar att det här kommer räcka 10 veckor tror jag. 3 veckor till skulle jag nog kunna köpa den här. Jag kommer att ta slut på den för att jag tycker om den så pass mycket. Kommer jag köpa om den? Kanske. Alltså det beror lite på, jag har väldigt sällan dåligt med just rengöringar. Men jag tycker väldigt bra om den, jag rekommenderar den, den är snäll mot huden, den rengör och min hud känns inte strippad eller stel efteråt. Sedan är jag då tillbaka på den här som jag, micellärvattnet då, som jag har använt som en toner. Efter då att jag har rengjort ansiktet så har jag tagit antingen i mina händer om jag inte har haft smink och bara klappat in i huden, eller på en bomullsrondell som jag visar här i videon. Och det är bara för att jag vill dubbelkolla så att det inte är produkt kvar på mitt ansikte. Det här är en av de produkterna som jag tycker bäst om. Svider inte i ögonen, även om jag skulle hälla det i mina ögon så svider inte. Den rengör ändå huden och jag känner mig väldigt återfuktad och fräsch efteråt. Så det här älskar jag. Den här var, jag tror att det här kanske är en sak till som är det bästa utav allting. Kommer absolut att fortsätta köpa. Alltså super super fin, superbra produkt, superbillig, rekommenderar. Jag vet ju inte hur bra den återställer min pH-balans och sådär som en toner, men som ni vet i förra videon så hade de inte riktigt ett annat ansiktsvatten. Så rengöringsmässigt så ser jag fantastiskt, bra jobbat verkligen. Jag har inte använt alla produkter nu, så ni kommer inte få ett klipp på allt, eftersom det är kväll och jag ska gå och sova. Men nästa produkt som jag har använt morgon och kväll är CN Caviar Anti Wrinkle Serum. Det är en gelformula, så den kommer ut lite tjockare, inte rinnande. Som jag har tagit ungefär ett pump morgon och ett pump kvällen. Jag tycker att det ger äkta fukt, eller extra fukt till ansiktet, men jag ser inga anti-wrinkle, men det är också bara 7 veckor. Min hud har inte mått sämre av den, den har inte heller nödvändigtvis mått bättre. Jag vet inte om jag tycker att den har gjort så himla stor skillnad, den känns också väldigt, väldigt lätt, så att jag tror att den här snart är slut. Jag tycker om den, men jag vet inte om jag tycker om den tillräckligt, för jag vet inte om den gör någonting, ärligt talat. Jag tror inte att jag hade märkt så stor skillnad på de här 7 veckorna om jag hade använt den här eller inte. Så jag har inte så mycket mer att säga om det. Helt ok, ångrar inte att jag har haft den i recensionen, men kommer inte köpa om. Sedan kör vi på nattkrämerna då, eftersom det är det jag har använt idag. Och idag så har jag använt den, alltså produkten som jag tror flest människor skulle tycka om. Det här är alltså Q10 Anti Wrinkle Night Cream. Det här är fantastiskt, fantastiskt dryg och fantastisk produkt. Som ni ser har jag gått igenom kanske en tredjedel, lite svårt att säga. Tjock, krämig, utan att klogga igen mina porer eller typ till exempel då öka mina orenheter här nere. Superfin kräm, har känt mig återfuktad morgonen utan att känna mig kladdig eller du vet, lite äcklig på morgonen. Super super fräsch kräm, kommer absolut att använda och kommer absolut att använda igen. Så det tycker jag var den bästa produkten i hela haulen eller hela testet. Och jag vet också att det är den här krämen som har fått bäst betyg när man har liksom gjort CN recensioner liksom. Så mycket bra. Sedan är det också CNs Caviar Cell Renewal Night Cream. Den här har inte jag alls använt lika mycket. Alltså den ser inte alls lika mycket använd ut. Och det är för att jag har inte använt den lika mycket. Jag tycker att den är lite för lätt för min hudtyp. Alltså den är
inte lika tjock och krämig. Som ni ser så åker den ut på huden direkt och den känns väldigt skön på huden. Men ingenting som jag tycker gör något under. Den andra nattkrämen känns fantastiskt bra. Det gör inte den här. Plus att jag gillar inte doften, den här känns inte lika lyxig. Nej, men jag gillar inte den lika mycket. Betyder det att det är en dålig produkt? Absolut inte. Men jag föredrar den andra nattkrämen faktiskt. Sedan har vi ögonkräm och det är också en produkt som jag kommer fortsätta använda. Som ni ser har jag använt väldigt mycket, det är 15 ml. Jag skulle säga att den är lite mer än halva har jag använt. Det här är alltså deras Eye Gel Gold. Och det som jag tycker att den gör är att den puffar väldigt, alltså puffar ner ögonområdet väldigt, väldigt bra på morgonen. Den är kylande, sitter jättefint under smink, verkligen kanonbra. Ingen anti-wrinkle och så tror jag. Jag tror inte att den känns inte uppstramande eller typ väldigt aktiv. Utan det är en gelkonsistens, den återfuktar, den sitter fint under smink. Jättebra ögonkräm men inget mirakelprodukt liksom. Och det förväntar jag mig inte heller av en sån här typ av produkt som är så här billig. Sedan är det då dagkrämen. Det här är en av de få sakerna som jag faktiskt inte kommer fortsätta använda. Som ni ser har jag använt ungefär halva. Jag gillar doften, jag tror inte att det är så mycket tillsatt parfym utan jag tror bara att den doftar så här. Samma sak som nattkrämen, det är lyxig förpackning, den är fin, den är skön på ansiktet men den är ganska tjock från dagkräm. Vissa dagar, om jag inte har väntat tillräckligt länge mellan dagkräm och primer eller foundation så har den typ pillat sig lite, alltså du vet den har typ lagt sig lite så här, ja men du vet så att det kommer små klumpar. Den är dock väldigt väldigt återfuktande. Och den har känts bra på ansiktet, men jag måste säga att jag tror att den, om jag fortsätter använda den så tror jag att det kommer klogga min hud lite mer än vad den behöver göra. Så att jag tror att det är någonting i den här som lägger sig lite som ett lock för min hud. Så den kommer jag inte fortsätta använda, men jag tycker bra om den ändå. Alltså det är en okej dagkräm liksom. Ett annat steg som jag har använt dagtid, jag har varit slarvig på senaste med solskyddet, men jag har absolut bildat min åsikt. Det här är alltså SPF 30, det är deras Sun Lotion Mattifying Non-Greasy. Och jag tycker verkligen att den gör allt den säger. Det känns som att den skyddar, jag har inte bränt mig och ingenting och vi har ändå varit en hel del i solen. Sitter fint under smink. Jag håller med om att den är mattifying, den känns inte, alltså den känns inte greasy eller som att den ligger på ytan utav huden. Det här är en, tycker jag, utav de bästa solkrämerna som jag har testat. Jag har fått lära mig under den här perioden, för att jag har pratat lite i hudvårdsgrupperna, att det är vissa ämnen som behöver vara i ett solskydd för att det ska ge ett fullt skydd. Och vad jag har förstått det som så har inte den här det, men den har mycket utav det. Och jag måste typ sätta mig in i det lite mer, så jag rekommenderar er att kolla på innehållsförteckningen. Men jag har i alla fall, skulle lätt kunna tänka mig att använda, kommer använda upp den. Det blir perfekt nu, vanligtvis vill jag använda SPF 50 men eftersom jag inte har syrat sista månaderna direkt så känns det okej att bara använda 30. Tycker mycket om, har inte fått en enda finne eller någonting på grund av den här. Så det är ett bra betyg tycker jag för SPF eftersom det har en tendens att lägga sig som ett lock, ett dåligt lock alltså. Var det alla grejerna? Ja, jag har en extra grej som jag köpte för bara några veckor sedan som jag tänkte slänga in i den här bara för att vi har. Och det är, jag köpte en deo för att jag var på Lidl och handlade mat. Och behövde en deo för att jag hade glömt min på jobbet. Det här är Pure Freshness. Och det är en sån här aluminiumfri. Den här luktar jättegott, fantastiskt gott, verkligen. Men den gör ingenting, den håller mig inte torr. Och det måste ju vara antiperspiranten att inte ha någon av det i den. Den håller mig inte torr och jag luktar gubbsvett efter bara några timmar. Så den rekommenderar jag inte. Så kika på, jag såg att det fanns andra deos på Lidl. Jag tänkte att jag skulle köpa en annan när jag går dit nästa gång. Men ja. Så det var egentligen 7 veckor med Lidls hudvård. Var det här en bra grej? Absolut, jag är jätteglad att jag testade det här. Jag tyckte att det kändes fantastiskt. Jag tycker att har man en dålig, eller inte en dålig ekonomi, men man vill inte lägga massa pengar på hudvård, man har inte råd med det, man kan inte köra på. Då kommer du få en fantastiskt enkel och väldigt, väldigt billig hudvårdsrutin. För, alltså, ja men så kommer funka för huden. Det är inga mirakelprodukter, men några är riktigt, riktigt bra. Så jag skulle absolut kunna tänka mig att testa mer ifrån Lidls hudvård, jag kommer antagligen att göra det också. Tycker det är super super härligt.
Så jag hoppas att ni har tyckt om den här videon. Sorry att ni fick vänta lite längre än planerat. Jag hoppas att det är okej. Vad vill ni se näst? Vill ni se fler såna här när jag testar hudvård en viss period? Let me know down below, så blir jag superglad. Glöm inte bort att prenumerera, och så syns vi igen faktiskt i min nästa video.